Och det färre alla då sim eller bara och sån där utan tighter att sitta så och spela kaos. Hey, it's bad to school spela. Tighter han är ju en gamer pro men han är gamer pro han är gamer. Så han släpper en video. Vänta, vi skulle köpa stå. Boom! Hur gör du på det? Vad ska jag? Cheat code, det har vi atlar. Ja, just. Och så 6 stycken. Det är ganska klart. Jag vill gå skulle bara få advanced och Louis. Helikopter är långt efter där. Och så... Nej, shit! Jag kan. Ett shot med. Hard in my ass! Oh yeah! Home run! Striking incoming! Nej! Och det är då man. Fuck! Den! Nej, långt! Okej, nu är det. Vi ska skapa kaos. Jag ska ta Klavus. Vi skulle skapa klavus. Hallå! Vi spelar fast av PlayStation. Hej, I'm Nico. Yes. And Louis. No, we kommer. I'm Louis. Kom nu, för jag går till kaos. Good luck, my judgment form. Nej, goddammit! Uppknappar. Gott, han var med. Ponybook. Ponybook. Pony? Ja. Yeah, damn it, Tiger! What? Poor? Jag ska köra poor till... Ja. Det tror jag var då. Advanced. Okej, och så kom igång. Ja, jag ska lägga. Kan det den här kat du drev var kom 6 stycken. Här. Så 6 fel. LOL. Då kommer det rätt där. Skifta bort för skydden gusskärmata. Alltså, det är så vidare här. Och jag bomba. Vi spelar PlayStation och jag har vunnit från att köra det. Eat the pig. Nej! Headshot, kom nu, headshot. Headshot, come on! Jag borde ta kortet där. Jag borde lasta över där kortet och jag ska se på det alltså. Stanna där är det där nu köpa. Okej, dodge. Run! Stå mega du står ju efter. I'm so screwed, I'm fucking I fucked up. Ja! Okej, för att vi är och kolla såna explosivkodar. Så kan ni hjälpa där. Färdigt nu i corner shot. Snart är snart. Så snart. Här kastar. Så snart. Det är slår att cheata. Han ser bara så. So cool. Det är slår att cheata. What the fuck? Come on. Jag voterar Atlas där på släpp. Just knapp, ja. Okej, nu är det som spelar efter Anders Semna. Och annars... Vad ska jag bara jump? Fuck! Run! Like a boss. Run like a boss! Nej! Okej, nu är det efter.
långt. Men jag får man just. Så ja. Ja. Nej! That was your job. X, a piss book, health and weapon, gun pour, hot weather, and cash super punch. You love a super punch. Det nyaste tycker jag. Där. Jag ska hjälpa där. Ah, fuck. Här då. Och uppe. Nej, ett uppe alla va. Alltså hade super punch, men det var bara punch. Jag hittar bara att läsa att få explosiv och köra sniper. American Cup, jag stoppar man så mästrar man. Skit! Det är så där mig bara att nu The fuck was det? La. Det gör jag inte. Det tvattlar på en sidor. Fäll helvete till med det. Fäll helvete till med det. Det är fläck var det. Men jag tror snäcka chans nu. Det är bara att slära ut. Hur slår man? Men så det vet jag ska inte vara på. Okej, hur slår man? Vi hade eja vid man här. Hur slår man en gång? Slära runding. Nej, man skumpar väl. Men man drar här utanför. Det kanske. Hallå, utanför här. Nere. Kanske? Och så man sparskar för det. I'm going to get you like a Cornish. What the fuck? Like a Cornish cave. In the ass, like a balls. In the ass, like a balls. Well, they're after me. Oh fuck, I'm dead. Förväck dig! Förväck dig! Du måste skydda mig! Jag arbetar gärna! Skit och får det. Jag vet inte, men ni ger ju inte alla när renna runt om i oss. Du torskar aldrig. Du vet inte hur akkurven. Kolla inte 61 när jag också där. Ja, okej. Jag ger alltid sån kaos och färd på Diana på mig. Ah! Nej. Near. Both four wanted. Wanted up! Så snart nu då. In the ass! Alltså. Oh fuck! Polisstationen! Polisstationen! Renn för hejtaste! In i bilen! Jag var ju vänta för hejtast! Okej, då ger jag så här så. What? En art för skiten! Nej, L2! L2! Nej! Det var ju osikt med dig. Die, you son of a bitch! Nej! L2! L2 är det inte! Fuck me away from it! Hello! Hello! Okej, vad gör du? Kör fuck! Where are you? Hello! You remember me? Okej, jag får försöka lägga på luften. Och så upp och här så har ett hus. Bullseye! Så får jag att knäcka hötten i vägen.
Bajda. Ja. Okej, vänta. Är det video? Vill du bombardera upp sådana präster av dig? Nej. Ja, Fler än 5. Bara träffar. Och inte mer vi kör helt. Går 6 skott nu då? Ja? Går 6 skott nu då? Ja, alltså det är väl stopp. Oj! Nej! Strax det huset. Oj! Och så ställde vi en fallskärm och så började vi fick gå av och så smäckade höften i vägen. Det här för jag är sin kyrra. Ja, men titt, de har video igen ta. Nej. Okej, men kanske se vad bye alltså. Bye! Okej, bye titt. Chilla!